te och bom och faktiskt allt som nästan allt faktiskt. Check något. Sälja curry. Och curry sätts så fast i det kvitto nästan. Det är så att jag har några ting som är bridge hemma och några ting som jag har klart det för Ferðast. I kameran som jag har vi avdrösta BOYLA tenner taki för Ferðast. Hej, välkommen till VAKURLEIKI.FO. I dag så får jag visa dig hur Busta tenner. Det är så att jag har några ting som är bridge hemma och några ting som jag har klart till taki för Ferðast. Och jag får visa dig till tingene och hoppas att du tycker ahua. Och sen får jag visa dig hur Busta tenner. Det är alldeles så jag tycker att alla ting du mig hittar till. Så hvis det inte mig till så måste du bara hitta till in videon här är då såna videor. Vi har en 200 video på min kanal nu. Så hvis du har stiftat till under och lust hitta mina tenner så ja. Det här är till dig som hava BOYLA, till dig som färra få BOYLA, dig som hava haft BOYLA och lukka som strias vid det. Det kan vara som trubbelt. Det är så att jag har några ting som är bridge hemma och några ting som jag har klart till taki för Ferðast. Och till lite bara klar och just nu så är det att jag ska ställa så skolnummer eller ska uträtta tandläkarna eller vad det ska vara så kan ta till det mer och det så var det att jag har allt som jag tar på. Jag vill inte att man har BOYLA alltså man kan ska packa det är såna ting med jag bruk för det som jag kör hvussu att ta så det är nästan mer för mig bara att ha det inte klart och här så tar vi det så mega falla. Det stänker är alltid klart här. Tar ju vet att tandläkarna fick BOYLA så fick faktiskt det här då så jag alltså lika som allt som man har bruk för det. Och här har vi en tandpost. Så ser mer av det här rötsarnon och så har vi några eka och en minne av ser av single och gröp. Och så fick jag en box. Tantra, armarna bara vi så är det här. Sen har vi så här lasso där. Faktiskt nästan allt vi som är lite effekta. Och sen har vi Hetta till den här spolaren. Det första och viktigaste som jag har med är händelhandposten. Hon har så lite och spushes ner. Hon är nog så dålig och nämmer på tomaten att hon passar otroligt väl mittlen. Henne alla sanna. Vad passar som mittlen som hon ska. För att busta tenner. Och det första som jag bryr till busta tenner är sån här. För att du går se ett bridge hand här. Det är det som är mest gläds för det. Det var sånt stippelt. Det är så. Man vattnar i det. Jävlar. Så det är här. Skruva upp förstärkningen. Jag har då ofta av tutcho. Korrekt eller går det åt det så. Så jag brukar den här, en blade tandpost. Och då så den här kameran för det så lite. Ett tips om det blir är att lyssna musik. Jag tycker att jag får veta mer om tenn till att det kan bli längre tid. Så att det var Hetta. Men som sen brukar är munskål. Fast stretchy bara från skålen. Kan gå det bra nästan. Sassås är bussen med tenn och till faktiskt nog snett alldeles. Och som säger att man ska inte bruka rejäla Lebastifter eller mörka Lebastifter. Och det kan man försöka när man har mörka BOYLA man inte vill att ska söka så bra. Men det är liksom att i försökning så är det inte farligt. Du vill BOYLA och faktiskt söka det man ser. Och jag hade det som man kan bruka det sminkna som man vill. Bruka Lebastifter som man vill och inte. Det är ganska nära om det. Så har rejäla Lebastift så ser man här och det väl. I mål till kanske så korrelation bara ene så är det inte det som man fokuserar på. Så det är ganska sånt som du kan göra själv hvis du vill. Kanske jag får mer fokusera på ene. Kanske eyeliner, mascara, kanske glimmer. Om du känner det så farligt, ja men kör en rejäl Lebastift då. Det ser super cool, super classy ut alltid.
yeah. Så Arne för kollapsplats för kvarter. Ligga ett. Inför kollapsplats för ligga ett kvar. Runt om här. Jag syns det Busta tenner så är alltid sindra farväl. Sindra kinnaren av hökarna. Så jag tekniker sindra l-liner runt om. Det som är allra bäst är så här, så maxfaktor. Och nu har vi 30 liter som är väl en mörk och en mel och en diosare. Och man kan ta så bra alltid det halta så väl av. Så då det här totna här så för att det är inte så lätt. Ja, och det är så gott att man har BOYLA. Vad är det så? Och det man hör sin rot till er att flyta sig så då skottar man till en penna kant av armen. Sådan! Jag har alltid fått sända några flott loss. Så detta var faktiskt mitt BOYLA-video och tack för att du tog vi. Hvis du vill veta sint mer om taki-video och taki med Klara så framvis så är det hittat videon som kom ut i sörsta video. Sörsta frutja det att jag visste hur hela processen är taki-video. Så jag lärde att det inte det är någonting som händer och make-up och fyrröjningar och allt det där. Och det är det som bara för att det ska vara sint extra att hela. Och inte bara jag som sitter superintressant och så så liksom. Det vill gärna vara presentabel och ja, det är lite inspiration och imskon hatt hur man kan sminka sig och vara flott och vacker på en samling matta så jag det kan vara till inspiration. Minns oss till hittat undan förna frutjadagsvideo. Minns oss till att smäcka till subscribe och like knötten. Och följ oss åt med sociala medier. Vi ska också minna att vi tar ett podcast och hemma i Okkara och SoundCloud och podcasten kommer också ut på YouTube och tar det prata podcast här i Sverige till korrespondingen som till sända in. Första frutjadag och för månader vi dessutom börja ha ett giveaway som minns till lutaka och i tweet. Bye! Vi ses efter nästa frutjadagsvideo.